sätta igång. Hej allihopa. Hör ni som sitter längst bak eller ska jag höja volymen? Det går bra? Ja. Trevligt. De flesta känner ju till mig, Mats-Erik, som är lärare här. Och idag så har vi en gäst på skolan som igår mottog det här priset, Stig Sjödin-priset. Och ni har säkert sett den här affischen på skolan också, som är formgiven av en i grafklassen. Och idag så kommer vi, jag och Mattias Alkberg, att hålla ett samtal på ungefär en timme. Och Mattias kommer även att läsa lite av sin poesi i slutet av samtalet. Välkommen hit förresten. Tack så mycket. Och då tänkte jag börja med att be dig att berätta lite om din bakgrund, var du kommer från och så. Ja, hej, jag bor i Luleå i Norrbotten. Det ligger liksom 100 mil upp från Stockholm, upp till kusten. Där har jag bott sedan 77. Jag födde i Boden ursprungligen, som är en kommun som ligger 3 mil nordväst om Luleå. Men sen har vi, mina föräldrar höll på att utbilda sig, så vi flyttar runt överallt. Till Umeå, till Stockholm också lite grann. Jag har bott i Rydbo som ligger på Åkersberga, så jag har bott i Sollentuna också. Men det var jag väldigt liten. Och så kom jag till Luleå som sagt 77, och på den vägen är det. Men jag klarade inte riktigt av högstadiet till exempel, eller inte grundskolan, så jag gick folkhögskola istället för gymnasiet. Och helt ärligt klarade jag inte riktigt av det heller. För att jag satt bara hemma och skrev dikter istället, och så gjorde jag det länge tills jag såg en annons i Aftonbladet, tror jag det var, en liten annons om en skrivarin i Skinnskatteberg som ligger i Västmanland, och där man skulle skicka in arbetsprover. Man skulle skicka in 20 sidor av det man höll på med. Det var som en konstskola, det fanns inte riktigt någon motsvarighet på den tiden så här, för skrivande. Nu finns det sådana utbildningar som är mer för proffs, vad ska jag säga. Så skickade jag in 200 sidor och skrev att hjälp, jag kan inte sluta. Och så kom jag in på det arbetsprovet. Och sen, där skrev jag då min första diktsamling som hette Separerade ägg, som kom ut 1992. Och på den vägen är jag har gjort en massa skivor. Samtidigt som jag har gjort, som jag skriver böcker. Jag har gjort mycket, mycket mer, fler skivor än vad jag har gjort böcker. Men jag har varit på med båda grejerna ungefär lika länge. Och när har det alltid varit ett intresse att skriva, även som barn, eller kom det senare i livet? Det har väl framförallt alltid varit att jag var intresserad av att läsa mycket. Min morsa läste mycket, och det var liksom något man gjorde hos oss. Skriva började jag väl, alltså jag började spela i band när jag var ungefär i egna låtar, när jag var kanske 10 år. Jag började skriva dikter på egen hand när jag var kanske 13 år. Så att, så är det. Jo, jag har alltid, det kan man väl säga, alltid. Hur ser det ut med influenser? Vilken typ av litteratur var det, och var det någon speciell musik som du fastnade för så tidigt? Ja, alltså jag var ju barn då, så alltså litet barn på 70-talet, och växte upp inom liksom den här, inom slags vänstervåg som gick inom Sverige då. Så jag började läsa jättetidigt. Jag började läsa när jag var 4 och 4,5 år kanske. Jag började läsa vuxenböcker på en gång, samtidigt som jag läste barnböcker och sånt. Så vad läste jag då? Jag läste P.C. Jersild, Barbro Lindgren. Och senare, och sen när jag blev lite äldre, när jag, ja, men när man liksom utvecklar en egen personlighet, så upptäckte jag väl punken och mera. Så jag lyssnade jättemycket på punk, och det gör jag fortfarande. Identifierar mig ganska mycket med den jag var då, när jag var i 15-årsåldern.
12-15 års åldern, när jag var liksom klädde mig som en punkare och hade tuppkam och såna där saker. Så jag tycker ungefär samma saker, jag lyssnar på ungefär samma saker fortfarande. Men hur jag kom in på poesin, det var så här att det var, man gick in i nian och så kom det några skådespelare från Norrbottens teatern och läste dikter på en lektion. Det ville man ju inte höra, men då gjorde de det i alla fall. Och så läste de det på ett sätt som jag inte kände igen. De läste det, alltså liksom vanliga rimmade dikter, och så läste de dem utan rim. De läste det som berättelser istället. Och då kom jag väl på lite grann att jag tyckte det var mäktigt att man kunde läsa på ett helt annat sätt än hur det stod. Eller som man säger, hur det var skrivet. Och så tycker jag att poesi är lite grann att man kan bestämma över hur folk läser det på ett annat sätt än vad man kan när man skriver det som kallas löptext då. Alltså man skriver prosa eller artiklar eller någonting. Och så var det ganska korta texter. Jag är så himla litet, så himla kort tålamod och så himla argsint när jag var yngre. Så att jag orkar inte läsa långa texter, orkar inte liksom hålla på med sånt som tog lång tid, så jag valde dikter. Är det någonting som möjligtvis kommer från punken? Det här med det korta och kanske lite arga, för där är det ju verkligen ganska enkla texter och ganska korta låtar och så. Ja, det tror jag. Det är liksom en estetik det där, att man ska vara arg, men man ska också passa på att vara lite rolig samtidigt. Så att det tyckte jag var himla bra med punken. Och jag vet inte, alltså det fanns inte heller liksom, det fanns inte riktigt diagnosen när jag var ung. Jag säger inte att jag har någon diagnos, men jag hade nog fått det om jag hade. Jag var verkligen, skulle ifrågasätta allt och kunde aldrig sitta still och sådär. Jag ville fatta grejer på en gång, eller så kunde jag inte fatta det. Det kunde ske tjejer istället. Och då var det liksom punken. Jag tror att jag valde punken därför. Och sen i förlängningen kanske poesin också då. Men punken har väl... Jag känner igen mig jättemycket det hela tiden. Alla sånt som man var rädd för. Som man var rädd för på till exempel 80-talet. Det var till exempel kärnvapenkriget kändes ju supernära. Ja, sånt skrev jag om. Jag tycker fortfarande att jag skriver om ganska mycket, men mer liksom i metaforen nu kanske. Ja, jag tror det var. Jag kommer inte riktigt ihåg frågan. Jag tror det var svaret på den frågan. Vilken roll hade skolan där? För så att du började på en folkhögskola och så. Hur var din relation med lärare till exempel? Ifrågasatte du dem också mycket? Ja, hela tiden. Det var liksom, jag hade väl ett där extra utvecklingssamtal i månaden jämfört med alla andra. Alla andra hade kanske en gång per termin fick de sitta i samtal med lärare och föräldrar och sådär. Men jag hade flera stycken per termin. För att jag var uppkäftig och tyckte dem. Jag tyckte att jag bara fråga grejer. Så. Men samtidigt, det fanns ju ett par lärare även i grundskolan som jag fortfarande minns med värme och som jag tycker var liksom, ja, men som såg att alla elever var inte likadana. Och ja, och det är de jag minns, de sämre minns jag inte lika bra liksom. Nej. Ja. Det var så det brukar vara, tror jag, för de flesta. Ja, men det är också, annars kanske det är vanligt att man blir lite bitter vid ung ålder och bara minns det dåliga liksom. Och att man blir en sån som fortsätter känna sig himla orättvist behandlad hela tiden och missförstådd och att samhället inte förstår den. Och så blir man, ja, men typ Sverigedemokrat eller någonting, för att man inte... Ja, men man känner att man hatar allt möjligt liksom, och så skyller man ifrån sig. Man skyller på saker som ligger nära en, som man ser nära en liksom. Det är det man är arg på. Man är inte arg på de som har satt en i den här situationen. Det vill säga, ja, men samhället är stort. Och fungerade då poesin och musiken som något utlopp för det här? Att kanske slippa bli bitter och arg? Eller?
Ja, det tror jag. Jag tror överhuvudtaget att om man läser mycket och lyssnar på mycket musik eller kollar på mycket film också, så tror jag man lär sig förstå andra människor på ett annat sätt. Även om det är fiktion, alltså att det är påhittat allting. Men jag tror man, särskilt med böcker tror jag det är så, att man lär sig att se hur, eller man lär sig att liksom uppfatta andra människor. Man blir mer empatisk helt enkelt om man läser mycket och sådär. Så det tror jag verkligen har hjälpt mig. Och att jag själv kunde då liksom skriva ner de här tankarna, de här funderingarna. Och så på sätt och vis, jag skulle inte säga att det är inte bara ett utlopp, det är även en, alltså det är inte även bara liksom att man avreagerar sig genom musiken, det är även en flykt till musiken från det som är jobbigt. Ha något som man vill göra som känns bra istället för att göra något som känns dåligt. Ja. Mm. Jag tänkte fråga lite där om, går det för dig att separera musiken, alltså musikskapandet och poesin? Och säga till exempel vilket som är roligast av de två? Ja, musiken är roligare tycker jag. Det känner jag mig mer hemma i sådär. Jag brukar tänka på, om man tänker att språk är mer än bara liksom det man kommunicerar så här med andra människor, att man har ett uttryckssätt, liksom, att det kunde vara ett språk. Det är poesin kanske mitt fjärde språk, medan musiken kanske är mitt första språk. Så att det känner jag mig mycket mer hemma i på det sättet. Vad var frågan? Jag hade på en till grej där. Det som var roligast. Ja, men musiken är roligast för att det gör man ihop med andra. Det går mycket snabbare också att göra klart grejer där. En dikt är liksom svårt att motivera en dikt. Man har det på ekonomiskt särskilt. Jag har 5 barn som jag ska försörja. Och min fru jobbar med ungefär samma saker som mig. Hon skriver pjäser och regisserar och håller på. Så vi gör ungefär samma saker. Vi är hemma mycket och jobbar dygnet runt, fast hemma då liksom. Med saker som man nästan inte tjänar pengar på. Dikter är så här att då kan man sitta och skriva en kort dikt som är 4 rader lång, och så här sitter man och flyttar om ett kommatecken eller ett och. Man ska ha ett och eller ett att här, och kan man hålla på med flera dagar, och så till sist bestämma sig för att det var bara skräp från början, så får man slänga det. Det är liksom ekonomiskt oansvarigt. Tänka att barnen ska få mat då. Men så att det är mycket svårare att skriva dikter. Liksom, även inför andra, och att säga att man håller på att skriva dikter. Så där, svårt att förklara för på SOS att man har gjort den här veckan. Har du sökt när jag har tänkt på och att. Liksom, det får man inte. Så musiken är roligare så. Och kan du berätta lite hur det går till? Var sitter du till exempel när du skriver? Har du någon studio eller någon skrivarstuga? Eller hur går det till? Jag har försökt att ha i omgångar. Jag har försökt att hyra en lokal att sitta i. Eller en replokal. Så replokal har jag haft ganska hela tiden. När jag repar med band och så. Men när jag gör låtar och när jag sitter och skriver. Då har jag testat ibland att sitta själv och göra det. Men det blir inget gjort. Då sitter jag bara stelar och somnar efter ett tag sen går jag hem. Så att jag har kommit på att jag vill nog sitta hemma. Jag vill nog liksom... Alla inspelningar jag har nästan som när jag sitter och spelar in på telefonen eller någonting. Jag är hemma, så är det alltid något barn i bakgrunden som ska ha boy. Eller så här... Disney känner på alldeles för högt i bakgrunden eller någonting. Men jag tycker jag trivs med det liksom. Att jag vet vars ungarna är och att... Att jag är tillgänglig hela tiden. Jag tycker att det känns mycket mer skönt. Så svaret är, nej, jag har ingen lokal. Jag sitter hemma och skriver. Sådär. Men den här, min senaste bok som heter Ön, den åkte jag faktiskt iväg. Då fick jag ett annat stipendium, eller ett annat pris. Jag fick åka till Gotland och satt i Visby 2 veckor och skrev klart boken. Den, alltså, diktsamling består ofta av, först har man kanske 100 sidor. Bara text upp, rakt upp och ner och kort och långa allting. Och sen när man börjar bestämma sig för att det här ska bli en bok, att det ska höra ihop, då måste man ju sätta ihop det. Så det var det jag gjorde när jag åkte till Gotland. Jag åkte med en bild av en bok, eller en bild av hur texterna skulle vara. Och så skrev jag om allting på det sättet. Och den, jag kan visa den om ni vill. Så här ser den ut. Ett hål i mitten.
sen är det dikter så här på sidorna. Det ser lite olika ut. Ibland är det bara... Ibland ser de ut så här, som en streckgubbe också. Och... På ett ställe i den här boken ser ut så här till och med, ska jag visa. Och det kan jag säga om den här boken, den är, jag kan se hur lång, många sidor där det är. 70 någonting, 80, drygt 80 sidor är den. 86 sidor lång är den. Och den här har tagit ovanligt, har gått ovanligt fort att skriva. Den kanske har tagit 3 år att få ihop. Mina tidigare insamlingar har tagit mycket, mycket, mycket längre tid. Så. Och det handlar egentligen mest om att bara ta bort grejen. Alltså det handlar mer om att inte ha med massa text. Men ha med massa text. Ja. Så, om man då tänker, för jag vet att det finns en del här i rummet som gärna skriver och gärna skriver dikter och så. Har du några tips till dem? Hur du, vad de ska tänka på så när de skriver? Ja, när man skriver, då vet jag inte om det finns någon särskild metod. Då är det liksom, då får man en idé och så får man... Så håller man fast vid den idén och skriver klart, eller så ändras den eftersom, liksom, jag vet inte. Men däremot kan man väl tänka, om man vill få det utgivet, då tror jag har lite tips. Om man, alltså steget efter att sitta och skriva bara. Se till att någon läser dem. Någon annan än den själv. Och att någon som man litar på, som törs kritisera det, som man törs ta kritik och säga att det här är bra och det här är dåligt. Att man törs ändra, man behöver inte riva allting. Om någon annan tycker det är dåligt. Man kan, eller om man blir refuserad. Man kan faktiskt skriva om grejer. Ofta är de här första idéerna man får så är de bäst. Däremot så kan man behöva skriva om dem i oändlighet. Så jag tycker inte man ska ge upp någonting bara för att någon annan har tyckt något. Haft en åsikt som man inte var beredd på att höra. Och göra så och fortsätta skriva om det tills det känns bra liksom. Sen kan man väl tänka att man ska försöka skriva bort sig själv texten. Att man ska tänka att det inte är terapi att skriva dikter. Det är ju liksom en litterär form. Det är inte en dagboksverksamhet. Eller det kan ju funka som det är också, men då kommer nog kanske ingen att läsa det. För ofta är det så att man tror att man är intressant. Det som är jätteviktigt i ens egen liv är faktiskt ointressant för alla andra. Det kan man väl komma och tänka på lite grann. Att de, ja men att om min mamma sur åt mig eller om jag har missat bussen, det bryr sig ingen annan om faktiskt. Och att man ska tänka på att det finns någon slags allmängiltighet i det man skriver. Att man skriver bort sig själv på texten. Och det finns det lätta tricks för liksom. Det är bara att skriva han istället för jag eller hon istället för jag. Eller han istället för hon. Det är väldigt lätt att liksom byta ut och ändra på det så att det liksom, och då blir det också enklare att visa, tror jag, för andra om man tänker att man skriver om någon annan. Själv kan man ju veta om exakt vad det handlar om, men det behöver ju ingen annan veta. Det kan ju vara ens egen hemlighet. Och hur mycket inspiration hämtar du från ditt liv och din vardag, så att säga? Ja, under många år nästan ingenting med mening, men ju äldre jag blivit desto mer liksom, desto mindre bryr jag mig om det faktiskt. Jag tänker att det här är himla svårt att förklara, men en gång såg jag en intervju med en filmare som hade gjort jättemycket filmer, så gjorde han sin första film med handkamera. Innan hade han varit så här traditionella filmer med fast kamera och så filmar man det. Men han filmade med handkamera, så sa han att det är så himla lätt att göra det, särskilt nu för tiden, då kan man ju filma i telefonen och allting liksom. Men för, han sa att för att vara bra på att filma med handkamera så måste man kunna de här andra. Man måste veta vad man håller på med innan också. Man måste kunna de här fasta inställningarna och man måste kunna trixa lite grann för att kunna gå ifrån det här.
Man måste veta vad det är man lämnar bakom sig för att kunna ta sig framåt lite grann. Så numera skriver jag väl egentligen mer om mig själv än vad jag gjort innan. Men jag tror att det kanske ser ut som att jag skriver mindre om mig själv. Och sånt. Men det var också att jag... Alltså när jag började spela musik och sånt och började skriva dikter. Min första diktsamling och vår första skiva, jag var med ett band som hette The Bear Quartet. De släpptes samma dag till och med. Det var inte bara samma år utan de kom bokstavligt talat samma dag. Och det var ju så himla noga med att aldrig prata om samma saker. Eller liksom prata om båda sakerna samtidigt. För jag var jätterädd för att jag skulle bli som någon slags punk Ulf Lundell. Att jag skulle bli sån här som en manlig, härlig konstnär som gjorde allt möjligt. Jag var jättenoga med att aldrig prata om att jag skrev dikter med någon som undrar hur det var att spela i band och tvärtom. Så att jag... Det har jag också börjat strunta i ganska mycket nu. Jag gör ju båda grejerna. Varför ska jag vara rädd för det? Det är väl bara jag som vet vad jag tycker om Ulf Lundell. Om ni gillar det lite grann. Ja. Jag tänkte, det är svårt att inte nämna musiken eftersom du har varit aktiv så länge och i flera olika band, och bland annat då The Bear Quartet. Mm. Och ni skrev ju mycket på engelska. Mm. Och det var även fler textförfattare än du i bandet, eller hur? Ja. Hur är det kontra att skriva musik för din solokarriär? Ja, alltså vi skrev ju på engelska. Det var väl mest för att vi kände... Vi började spela ihop 89, första skivan kom 92 tror jag. Och första veckan hade vi svenska texter, men det gick som inte att göra bra svenska texter för att det fanns ingenting innan oss, tyckte vi, som var bra. Det här var ju då alltså sent 80-tal och vi var lite emot Sverige då. Alltså vi var emot hur det var, hur man skulle skriva texter som folk tyckte var bra texter på svenska. Vi tyckte det var skitdåligt. Vi lyssnade på engelsk och amerikansk musik, så vi började skriva på engelska. Så fortsatte vi med det. Och Peter Notten är med, han som skrev flest texter i det bandet. Och han har ju varit min egentligen stora förebild när det gäller det där att skriva. Men långt senare då, alltså kanske 2001 eller 2004 någonting, då började jag skriva svenska texter, låttexter, till och med, för att jag ville göra... Först hade jag ett band ihop med en kompis. Det blev aldrig någonting. Vi skulle göra elektronisk musik och jag skulle sjunga på svenska. Så vi hette Levande Bygd här för mig. Och så skrev jag texter på svenska. Då märkte jag att det här är ju... Så här borde det vara. Så då började jag skriva ännu mindre texter till The Bear Quartet. Och så till sist då. Det där bandet vart ingenting. Men det blev min första skiva som hette Tunaskolan till sist. De texterna mycket. Och då kände väl jag att jag hade hittat hem lite grann. Så... Ja, men det känner jag med kanske mitt första språk egentligen, att jag skriver låttexter på svenska. Så det är det jag är enklast för, det jag tycker är att jag gör bäst egentligen, om jag nu tycker. Alltså jag tänker en gång om året kanske. Och hur känns det när du har släppt ifrån dig en skiva eller en diktsamling och det är upp till oss som läsare eller lyssnare att ta in det och kanske även komma då med olika omdömen? Ja, alltså den bästa tiden när man håller på att ge ut böcker och skivor och sånt, det är den här när allt är klart men det inte är släppt än. När det blev som man ville. Då är det asskönt tycker jag. Och den värsta tiden, det är prick när den släpps liksom. När boken kommer eller när skivan kommer. För det här är inte ens egen längre. Och så ska det ju vara, tycker jag. Det är inte. Om jag, mina dikter, när ni den som läser mina dikter, då är det deras dikter. Om ni har läst en dikter som jag har skrivit, det är era dikter, inte min längre. Jag kan inte... Jag har ingen rätt att säga att nej, men nu läste du fel, eller nu, den här låten, du hörde fel. Det gjorde ni inte. Det lät ju som det lät för er, eller liksom, ni uppfattade det som ni gjorde. Så det är väl. Det är väl lite grann. Det är väl som att skicka iväg barn till skolan lite grann. Så där första gången. Om man, det är konstigt att jämföra dikter med människor. Men då när det är klart, när skivan är helt klar och när man lyssnar på den. Eller när man läser sin bok innan den har kommit ut till recensenter och sånt. Det är härligt. Det är det bästa. Ja.
Vi pratade ju lite om det här igår på prisutdelningen också, att i den här boken som ligger där, som heter en diktsamling som heter Göta kanal, så har du skrivit lite om det här, just att du blir tillskriven påståenden och åsikter, och, men har det ändrats med tiden också då kanske, eller? Du menar om jag blir mer korrekt citerad nu? Ja, eller att du inte bryr dig lika mycket? Jag brydde mig inte så mycket då heller. Det var mer att konstatera den fakta att när man blir intervjuad och sånt där, att folk läser in grejer i en, som att säga att hör fel kanske de, eller gör eller missuppfattar. Och ibland så skriver de att man har sagt någonting som man inte har sagt, bara för att deras text kräver det av dem. Liksom, som man säger. De vill ha en nyhet eller en utvecklat eget resonemang. Det är ju ett verktyg för någon annan. Men det bekommer mig inte. Alltså jag förstår ju det här. Jag skriver själv i tidningar och intervjuar folk och säkert gjort samma fel. Massor med gånger. Eller fel, men jag har gjort så i alla fall. Jag tycker inte att det är ett fel, jag tycker bara att det är ett faktum. Alltså. Så att det har egentligen aldrig bekommit mig. Har du haft planer på att skriva någon roman eller skriva annan form av text än just poesi och låttexter? Ja, det har jag. Dels har jag blivit tillfrågad några gånger om att skriva för tv. Det tycker jag känns sådär kul. Och skriva film också. Det tycker jag också känns sådär kul. Särskilt film tycker jag känns jobbigt för att det lilla jag sett av den världen och den branschen, så är det är så många som ska lägga sig i hur det blir innan det är klart. Det tycker jag inte riktigt om. Det tycker man, det känns jobbigt så. Men däremot så försöker jag skriva för teater. Jag försöker skriva dramatik på det sättet. Jag har inte fått något uppsatt. Och inte liksom, eller en improvisationstext har jag väl fått uppsatt en gång. Så där, som är mera konstnärlig, eller man ska säga. Och så håller jag på med en pjäs. Jag skriver på pjäs som jag håller på med flera år. Några andra grejer. Jag är, liksom, dramatik ska jag gärna skriva. Teater tycker jag verkar vara optimal konstform på många sätt. Det skulle jag jättegärna hålla på med. Vad är det som tilltalar dig just teatern? Det som tilltalar mig teater, ja, det är väl att det är live. Att det händer på en gång. Att man är tvungen som åskådare, så är man tvungen att acceptera det som händer. Det finns inga alternativ. Man kan säga att jag såg en ungdomspjäs som en kompis skrev som hans enda rekvisita, allt som var på scenen, det var en stor papperskartong. Och den där papperskartongen, den fick vara allting. Den var ett bord, den var ett helt rum, det var en resväska, det var en kartong till och med någon gång. Alltså det var jättemycket, det var en hund. Det var liksom, och då måste man, då liksom kollar man på teater så här, tycker man inte att det är konstigt. Det är klart att det är en hund om de säger att det är en hund, fast det är en kartong. Det tycker jag är coolt. Och så tycker jag alltså det här, att det finns bara då. Det finns bara exakt när det sker en pjäs. Att det är live, det är mäktigt. Ja, det är väl det. Plus att det finns också, det finns en annan grej mot vad som finns inom litteratur och filmen. Det är att allting måste bäras upp av dialog. Det måste vara folk som pratar med varandra, som förklarar allting. Det är väldigt så här strikt ordnat på det sättet. Det går inte liksom att lägga in en härlig bakgrundsmusik. Det går väl, men det går inte i alla fall att förklara med en berättarröst lika mycket som man kan göra i filmen, eller med en bild. Allt är bra. Sen säger någon och så filmar någon, så är det kärnvapen, mål i bakgrunden. Då vet man att det inte är bra. Då måste man liksom visa, man måste säga att allt är bra, men att det ska låta som att det inte alls är något bra. Alltså förstår ni, det är som en... Och allt det här sitter ju i texten. Är det som någon som har skrivit in det här och får det att låta på ett visst sätt. Ja, så det tycker jag. Jag tycker är bäst. Tack. Jag tänkte byta spår helt här om grej och att be dig att berätta lite om Luleå istället, för nu är vi ju i Stockholm som ni alla vet, och du är verksam i Luleå. Vad är skillnaden mellan att bo där uppe och bo här nere till exempel?
Ja, skillnaden. För det första så har jag inte bott här i vuxen ålder någonting, så det vet jag inte, men... Luleå är liksom, det bor 70 000 människor där ungefär. Det är en centralort i Norrbotten som ligger då näst högst upp kan man väl säga i Sverige. Sen kommer Lappland, liksom övre Lappland som också hör till Norrbotten, men det är en annan grej. Det är största staden norr om Umeå där det bor kanske 150 000 människor. Det är... När det är vinter så snöar det jämnt hela tiden, snöar kan man säga. Flera meter snö om året kommer. Och när det är sommar så är det ljust hela nätterna, varmt och ljust. Och så jag vet inte, det är svårt att säga något, svårt att beskriva något som man ser varje dag. Det blir liksom svårt att säga vad som är speciellt med det. Du får specificera med det. Ja, är det en trevlig stad att vara verksam i som poet och musiker? Nej. Det är bra för mig, men jag håller på så himla länge. Jag är ändå 47 år och har skrivit tidningar och sånt sen mitten på 90-talet och liksom har gett ut skivor hela tiden och sådär. Så för just för mig är det väl bra, men annars ses det som ganska suspekt. Det är en väldigt stark industristad. Vi har ett järnverk som producerar jättemycket järn och vi har ett hockeylag som det går väldigt bra för. Eller har gått väldigt bra för väldigt länge. Så det är väldigt så här en manlig värld att man ska. Det är de värdena som är viktiga. Att man ska vara hård och gjord av stål och liksom. Och håller man på med dikter så ses man ganska suspekt på det sättet. Det kanske man gör överallt, men i en liten stad så har man ingenstans att ta vägen med det liksom. Där är man så få att det här... Den här liksom det manliga tar över ganska mycket. Det tar ganska stor del av ens liv att man ska antingen bli så eller akta sig för det. Här kan man nog kanske mera hänga med folk som är som en själv. I Luleå är det inte så många som är som en själv på det sättet. Om man inte älskar hockey eller stålindustrin. Det var inte så het liksom. Ja. Igår när vi hade den här prisutdelningen så sa du ett ord som jag aldrig hade hört förut som från Norrland och som var knappsuva. Skulle du kunna berätta lite om det, för jag tyckte det var ett så fint ord och bra i vad det betyder. Knappsuva, det kommer egentligen det är inte något Luleå-ord, det är väl mer från Tornedalen. Tornedalen är alltså, om ni inte känner till det, det är liksom, det börjar i Haparanda kan man säga, så fortsätter det upp liksom längs kusten. Ni ser Sverige på kartan där. Det går liksom längs gränsen mot Finland uppåt där. Det är det som är Tornedalen. Det är kommuner som Pajala, Överkalix, Övertorne, Haparanda. Går väl ända in i Gällivare till att det svänger av någonting. Men knappt så är ett ord som alltid används alltså där uppe. Ja, det är väl meänkieli egentligen. Alltså tornedalsfinska. Och någon som är knappt så, det är en man till exempel som har vita skor. Som är pratar med andra i bastun. Som är fjollig är väl ett ord som man kan använda. Bögig kan man väl säga också. Alltså det är ett skällsord, ett nedvärderande ord för liksom känslighet helt enkelt, att liksom män som visar sina känslor eller fåfänga eller där. Det blev rikskänt kan man väl säga genom Mikael Niemi, som skriver mycket om det. Den här kom en bok för, ja, nu är det väl länge sedan, 20 år sedan kanske, som den kom, den populär musik från Vittola. Det finns en film som är gjort på den boken också. Han skriver mycket om knappså, att skriva knappså, det är knappså. Att inte, om man spelar musik, att inte skrika hela tiden så här, wow, det är knappt så. Det finns liksom, ja, det är mycket. Men det är också att, just eftersom ordet är så liksom specifikt kopplat till Tornedalen, så finns det en massa
särskilda företeelser också som jag inte känner till. Men det här med bastun är en typisk sån grej. Det var, jag hade någon som åkte upp som var på hälsade på någon och så skulle de basta. Den här som kom från Luleå, så de här och kompisen och hans kompisar som bodde i Tornedalen. Där hade han hälsat på folk i bastun, tagit hand och så här. Och så hade allt bara dött där inne. Jag tyckte det var extremt obehagligt, alla de här andra hårda männen och tysta norrlandsmännen liksom. Det var knappt så. Så gör man inte. Ta i hand i bastun. Aldrig. Man... Ja, det är knappt så. Det finns säkert motsvarigheter på alla språk, alla dialekter. Det gör det säkert, men det täcker in så himla mycket i det ordet. Jag tycker det är ett väldigt bra ord på det. Ja. Jag kan säga så här, min morsa, hon kommer från Tornedalen, hon är född här. Och när den här boken kom då, Populärmusik från Vittola. Alltså de som kommer från Tornedalen har alltid sett som andra klassens medborgare. Och de som pratar meänkieli ännu mer, som ett minoritetsspråk numera i Sverige. Men de fick inte prata i skolan, de fick inte göra någonting. Och hon satt på något plan eller hon satt på något tåg, hon ringde mig och så gick hon in och pratade på dialekt till och med. Han har skrivit om knapp så, du måste läsa det här. Och hon pratade inte så annars. Hon blev liksom, hon var så glad att det här plötsligt fanns nedskrivet. Och det här är ändå bara, alltså mitten på 90-talet eller någonting. Det är inte så länge sedan. Hur hon liksom, då först började folk se att det här faktiskt fanns. För de har aldrig kunnat, de har flyttat ner till Luleå eller till Stockholm eller någonting, de här alltså tornedalingarna. Och liksom döljt var de kommer ifrån. Så. Vi har ju två minoritetsfolk där uppe. Vi har, det är samerna så här. De tornedalsfinska. Tornedalsfinska, alltså meänkieli, det är en förenklat kan man väl säga att det är en blandning mellan Sverige och mellan svenska och finska. Det är en försvenskad finska. Men det har till exempel nästan aldrig funnits något nedskrivet. Det är först långt senare som det har blivit ett skriftspråk. Jag skulle vilja säga 1900-talet till och med. Men så var det med det där ordet knappt. Så att där har det alltid funnits. Men här nere, men ju längre ner man kommer desto nyare blir det liksom. Därför är det ett bra ord. Har du någonsin känt dig lockad av att flytta ner till Stockholm till exempel? För det är ju många som gör det för att till exempel kunna göra karriär och kunna då nå en ännu större publik till exempel. Nej. Vi var på väg en gång, inte 7 var vi på väg, men det var konstigt för att dels är det så himla dyrt att bo här. Vi bodde här, vi lånade min pappas lägenhet. Vi lånade den 2 månader, men vi åkte hem efter en. Dels var det jättedyrt, men dessutom så är det så himla långt avståndet. Man brukar prata om det i Norrbotten, att det är långt. Och det är ju långt, det är 40 mil mellan Luleå och Kiruna till exempel. Och 25 mil mellan Luleå och Umeå. Sådär. Så att, men här är det liksom mycket svårare att inte ha några pengar. I Luleå kan man i alla fall... Kan man liksom klara sig på ett annat sätt. Det är billigare att leva. Mycket billigare att leva är det. Och eftersom det är en ganska liten stad ändå, även om den är stor upp hos oss, så är det, kan man i princip gå genom hela staden. Det kan ta någon timme, men man, det är möjligt i alla fall om man bara bor så varma kläder. Och sådär. Men det har inte, aldrig för karriären skulle jag vilja flytta ner. Det var väl för att vi var sugen på att flytta bara kanske. Vilket vi inte gjorde. Eller vi flyttade in i Luleå istället. Jag har aldrig känt så att jag behövt komma närmare någon slags musikbransch eller någonting. Jag tycker inte ens om musikbranschen. Jag kan inte förstå att jag skulle vilja vara närmare där. Men det är en längre ifrån. Och samma med att skriva böcker. Det gör man ju ändå själv. Sitter man ändå inne. Vad skulle jag göra då? Om jag springer omkring på Söder och var häftig. Liksom. Jag ska inte ta tid med det då. Tack. Tack så mycket. Jag tänkte kolla om det finns någon i publiken som har frågor också. Mattias. Ja. Har du gjort någonting i typ en låt som du känner att du ångrar idag? Som du inte kan stå för? Sorry.
Har du gjort någonting idag som du typ känner att du inte kan stå för eller ångrar att du har gjort? Om du har skrivit någon låt eller någonting? Ja, det har jag. Det kan jag säga att jag har gjort. Jag har väl inte precis ångrar, men man kan tänka så här. Det finns han som skrev de flesta texterna med Bärtbortet, han gjorde en, vi hade någon slags hit, så här, så mycket reklamradio, mycket på P3. Och många år senare... tillbaka. Ja, just det. Vi gjorde, vi, alltså, Bärtbortet hade en slags hit som, det var 1995 eller något som hette, vad hette den då? It only takes a flashlight to create a monster, heter han. Och ja, men som blev som Peter och den andra skrev texten, han blev tillfrågad om den intervjun, han tyckte om den, men så sa han, jo, den är väl ganska bra, men det är som en cykel jag hade när jag var liten, den var ju grym då, men jag kan inte ens sitta på den nu. Och så kan jag känna mig mycket, att jag inte har någon kontakt med det. Men annars, nej, någon enstaka låt som jag tycker blev helt misslyckad kanske. Och någon enstaka rader i dikter. Men särskilt när jag läser dem högt kan jag känna att ja, här måste jag ändra. Fast det är väldigt lite. Jag är inte så mycket för att ångra mig liksom. Och inte så mycket för att... Eller jo, jag ångrar mig hela tiden. Men jag menar, jag är inte den... Alltså, jag är inte... Jag är så pass liksom realistisk att jag vet att det är ingen idé. Det står ju som det står i alla fall. Jag kan inte... Och sånt. Men jag tycker inte man... Det räcker man att säga liksom, att, ja men det var då. Då tyckte jag att det här var en svinbra idé. Nu kanske jag har haft en annan idé. Fungerar det också som en drivkraft framåt att fortsätta skriva? Det här med att du inte kanske tänker så mycket på det gamla? Ja, det gör det väl. Jag brukar tänka att det finns liksom tre olika sorts människor. Eller tre sätt att uppfatta tid på. Dels kan man liksom tänka bakåt, tänka på hur det var, tänka på det förflutna, eller så kan man tänka att allting är framåt liksom. Eller så kan man tänka att allt är nu, och jag är nog mer en sån, att jag liksom, jag gör ingen skillnad. För Peter där sa till exempel, han kunde inte stå för den texten längre, han tyckte inte det var bra. För mig är det bara en bra text. Jag ska kunna tänka mig att spela den nu igen. Och det gör jag ofta när jag spelar, att jag spelar gamla låtar. För mig liksom, så pågår allting samtidigt hela tiden. Och det är därför jag inte riktigt ångrar mig. Men det som driver mig mycket, mycket mer så när det gäller skivor framförallt, det är att jag inte tycker att det fanns innan. Att jag saknar något. Jag lyssnar jättemycket på musik. Autistiskt mycket på musik. Jag är alltid på med hörlurar. Eller på stereo i köket. Eller liksom alltid. När jag var yngre var det ännu, men då sov jag till och med. Jag hade en låt på repeat hela natten och så hade jag lyssnat på samma musik. Eller jag lyssnar på musik alltid. Och då kan jag liksom tänka att jag skulle vilja att det fanns något som lät så här. Jag letar efter något som låter så här, så finns det inte. Då måste jag göra den låten själv. Så det är väl mer en drivkraft. Att jag gör det för att det inte finns. Ja. Tack. Har vi några fler frågor? Nej. Jo, där var det. Där, längst bak. Jag vill säga att du inte speglar dig själv i dina texter, att du vill liksom ta bort dig själv i texterna. Men är det så liksom att kan man skriva om något man själv inte har upplevt? Kan man skriva om typ ja, men någonting som kanske inte har hänt dig själv? Kan man få det att bli lika trovärdigt i texten? Kan du upprepa frågan i micken först? Vad sa du? Upprepa frågan i micken. Om jag kan skriva om någonting som inte är så nära mig själv. Om man kan det överhuvudtaget med det. Att det blir lika trovärdigt om man inte upplevt det själv. Jo, det kan man. Eller så kan man inte det. Men jag menar att det är... Man behöver inte ha upplevt det i egen hög person. Liksom. Man kan ju... Om man har sett en film eller en tv-serie eller läst en bok eller en dikt eller en serietidning eller ett recept eller vad som helst, så har man ju faktiskt upplevt det. Man skriver ju inte, jag tror inte det går att skriva någonting liksom om man hade levt hela sitt liv i ett vakuum eller i rymden. Då kunde man ju inte skriva om något annat än hur det var där liksom. Men man,
man lever ju i världen, man ser ju saker. Det behöver bara inte ha hänt en själv. Alltså, jag tycker att allt jag ser händer mig. Att man måste, då tänker jag att jag liksom, det så jag menar med att man inte ska... Så där. Men däremot behöver jag inte... Det jag menar är väl att jag behöver inte skriva om att... jag såg en kvinna som missade bussen, då blev jag ledsen. Det är inte så intressant hur jag... Alltså, liksom, då kan man väl hitta på någonting om varför hon missade bussen. Kan man skriva om det, förstår du? Eller så kan jag skriva om hur ledsen jag är. Men de här grejerna, det som faktiskt har hänt, det är inte så intressant. Jag tycker att det är pepp att tänka så här. Jag blir liksom glad om jag kollar. Jag har skrivit... Ja, men tänk till exempel allt som är liksom som man brukar beteckna som genre-litteratur eller genre-film, science fiction till exempel. Det har ju inte hänt. Det är därför det är science fiction lite grann. Och det kan ju vara hur trovärdigt som helst. Alltså, då menar jag trovärdigt. Jag tycker det är viktigt att vara trovärdig. Däremot så tycker jag det inte är så viktigt att vara ärlig. Alltså på det sättet att man för då redovisar man ju bara någonting. Men om man är trovärdig, då får man ju någon annan att tänka att leva sig in i det liksom. Att man tror på det här som står. Men det behöver inte vara min avsikt. Och jag tycker att som, om man skriver eller spelar, att man ska ta mer när man skriver faktiskt. Att man inte behöver... Det är viktigt att, jätteviktigt att vara trovärdig och få det att bli trovärdigt. Men däremot så är det inte alls lika viktigt att det är sant. Det är väl den enda gången som det är helt fritt att ljuga egentligen. När man, och det är ju asskönt. Och helt safe också. Alltså man drabbar ju sällan någon om man inte skriver liksom påhittade grejer om verkliga personer. Då kan jag väl fatta. Jag gjorde en låt som heter Neff Neff som blev väldigt... Ja, det folk blev väldigt upprörda för att jag nämnde folk vid namn. Fredrik Reinfeldt och så vidare. Men samtidigt, de är ju offentliga personer, det måste väl de tåla. Jag kommer inte på någon som röstar på dem. Alltså personligen, det var väl bättre att jag skrev en låt istället. Finns det några fler frågor? I sådana fall skulle jag vilja tacka så mycket och gärna be dig läsa lite om det. Jag kan hålla i den här. Jag vet inte, jag har inte bestämt mig för vad jag ska läsa. Jag tänkte att det här samtalet kanske skulle... Jag kan läsa en halvlång dikt som... Nej, det var en dålig dikt. Då vet jag. Det är dålig sammanhang. Jag ska hitta på det. Finns det någon bättre antal? Ni kan prata med varandra. Det är ja, nu hittar jag en här. Jag måste avsluta det här samtalet där allting slutar med döden. En dikt som jag läst ganska mycket live och som är väldigt mycket en dikt, tycker jag själv. Den är alltså inte särskilt politisk, inte särskilt lätt, eller man ska säga, men inte helt knäpp heller. Döden nummer 4. Jag kan säga det också, det här är förresten en bok för mina samlade dikter, alla mina diktsamlingar som jag skrivit innan det finns med i den här boken. Det finns då Döden nummer 4, 3, 2, 1. Och i nästa bok så finns det till och med en som heter Döden nummer 4b. Ja, men jag tar den här. Jag vet inte hur jag ska lösa det här, bara att jag måste bläddra.
Det var annorlunda i början. Jag hade inte hunnit vänja mig. Ljuset kom in liksom från sidan. Bröts eller böjdes och gräset vaja fram och tillbaka som ett långt och levande tyg. Det sägs ska vara vått, men det såg inte vått ut. Det är möjligt att det i ett annat sammanhang sett vått ut. Intill något torrt eller något som vanligen är torrt, men så var det ju inte. Varenda muskel skrek efter syre men lugnade sig snart. Det sägs ska vara blått, grått. Eller åtminstone grönt, men för mig var det blekt, gult, blankt och alldeles tyst. Ändå köte och huvudet fylldes av det här tjutande, tysta. Löven drev som svalor över mig. Drivved, brev och fjädrar drev som löv i strömmen över mig. Där du var hade det blivit höst. Frost på morgonen och ett hastigt snöfall hade kommit utan att någon hunnit märka det. Ålar vandrade genom mig, blå och allt lösare i konturerna. En tid senare drog allting omkring mig ihop sig. Fiskarna blev långsammare och du besökte mig allt mer sällan. Det sägs ska vara stilla, men jag vet inte. Jag kunde aldrig riktigt slappna av, aldrig riktigt hänge mig. Ville komma ut mer, gå in i något och komma tillbaka förändrad. Om någon annan hittade mina kläder. Om isen släppte och allt var borta. Kanske bara gammalt skräp, inte ens märkvärdigt nog att slänga. Om någon annan sparkade iväg en gammal tröja. Om vinden tog den och sanden blåste med och rev upp annan sand och begravde den. Om någon annan gjorde naturen en tjänst och glömdes bort för gott. Bara sov gott och inget mer. Tack så mycket. Tack Mats-Erik och Mattias. Och vi ger dig en liten sak från... som är present från vår skola. Det var så roligt att du kom. Tack så mycket. Varsågod.